Du bög, du suger kuk. Bögi. Vad är du för något? Kolla här. En idiot. Men vad fan händer nu? Oh. Hur går det? Nej. Rätt så bra. Vad fan? Det hettar inne. Nej, alltså oh my fucking god. Fan. What is it with your fucking god? Alltså det är fucking bög. Jag sitter lite fast själv i det. Men va? Vad fan var det där? Så du här bön? Fan, gör jag här? Varför kan man vara där? Men varför kan man vara här? Åh! Tjena, vad gör du här? Nej, cylinderjävel! Va? Åh! Gick det där riktigt? Käft! Vad har jag sagt nu? Hur gick det där riktigt? Käft! Hur gick det där riktigt? Käft! Men... Hur gick det där? Fy satan! Hur gick det där riktigt? Nej. Hur gick det där riktigt? Vad i helvete? Nej! Hej! Tjena! Jag är tillbaka! Jojna! För en stund! Jojna! Vadå Jojna? Jag tappade connection. Yay! Men vad fint! Jag som trodde du satt och spelade med dig när jag pratade i telefon. In i min honung. Åh, Milton, din honung. Klippig. Klippig! Det är så... Okej, ska vi spela? Nej. Har du det? Jo. Oj! Hålet är fyllt! Vidare rapportera fyndet, hålet är fyllt! Jag kommer inte in i hålet. Nej, för att det är fyllt! Töm! Det läcker fan ur! Töm! Nej! Jag kan det inte! Ta en slang! Ta sugröret! Jag vet inte. Jag kommer just, vänta. Just. Ja. Tjenare! Milton? Hallå? Milton? Nähä? Jaken. Får inte något syrbryt igen bara. Vad fan? Vad fittad. Tjena! Hej. Är det studs i volley? Fitta så sjur. Där får du smaka. Fittans jävla. Hur lyckades du inte med det där? Det var ju lätt. Fittans jävla fittan kan sluta fittan hoppa. Så då fittans jävla fittan stänger du. Hoppa upp och landa svanjävel. Med dinosauriehuvud. Fittans hår, fittans bolljävel. Nej. Fittan gör du. Fittans jävla fittan. Vad gjorde du? Det är så bög. Det är så värt det. Jag gjorde det. Det hjälpte mig. Vad fittan Milton! David. Fittan gör du? Va? Kan du sluta väl efter mig? Slut härma mig. Nähä. Eller? Nähä. Vad fittan? Fittan. Var är du? I hålet. Nej. Nähä? Så ja. Fitta. Ja, men det är det. Nej, ja, yes! Jävlar. Ja. Vem vann nu riktigt? Nej. Det är en bra fråga. Du härmar oss. Mig. Oss! Du härmar mig. Okej, pucki, jag vitt och satt. Vad håller du på med? David? Mm? Vad fan gör du? Varför lämnar du?
Jag tappar connection. Nej, spelet säger fuck off. Inga mer.